Då är det lösningsförslag ifrån matematik 5000 i boken och det är kursen matte 2b. Och jag ska börja med att gå igenom 2244. 2244. Och nu blir det lite roligt här. För nu så får man använda det man kan i problemlösning kan man säga. Och jag, ett jättetips är att rita upp lite de här problemen som du läser om. Här står det: Adam släpper en liten boll från ett fönster 20 meter över marken. Ja, Adam står här och så släpper han en boll 20 meter över marken. Bollens höjd meter över marken efter t sekunder beskrivs av formeln h är lika med 20 minus 5 t2. H är lika med 20 minus 5 t2. Det är jättebra att skriva upp de här, denna som du får veta. Han står här, alltså på 20 meter då ju. Sen släpper han en boll ner hit och här är marken. Ska vi se. Hur högt över marken är bollen när tiden är lika med 1,5 sekunder? Alltså t är lika med 1,5 sekunder. Vad är höjden då? Hur högt över är bollen? Alltså den kan ju aldrig vara mer än 20 meter över marken. Eftersom det är ju där han börjar. Han kastar inte upp den utan han bara släpper bollen ner här. Och efter 1,5 sekund, hur högt över är den? Ja, det står ju att t är samma sak som 1,5 här. Alltså vi måste sätta in 1,5 i denna. Och räkna ut höjden. H är lika med 20 minus 5 gånger 1,5 uppe till 2. Så, då får man ju självklart använda miniräknare nu. Höjden är lika med 20 minus, så ska vi ha 5 gånger, vad blir 1,5 uppe till 2. Det är ju 2,25. Och vi går vidare. 20 minus 5 gånger 2,5 blir 11,25. Och 20 minus 11,25 är lika med 8,75. Vad för något? Jo, meter. Så bollen är 8,75 meter över marken efter t sekunder. Så då skriver du något snyggt svar här. Efter 1,5 sekunder är bollen 8,75 meter över marken. Hoppas du hängde med på det. Skriv upp det du får liksom i här. Och sen gärna en liten bild för att du ska få det lättare att förstå problemet om du har en bild framför dig. Så är det i nästan alla fall. På B då bollen träffar marken är höjden självklart lika med 0. Efter hur lång tid träffar bollen marken? Ja, nu ska vi räkna ut tiden. Alltså t här. När den går ner i backen här. Och då är ju höjden 0. Alltså höjden är lika med 0. Och då sätter vi in det. 0 är lika med 20 minus 5 t upphöjt till 2. Ska vi lösa den här. Och då kastar vi om allting så vi får dem på andra sidan. Så vi får T2 positivt. Var du inte med på det steget så tog jag plus 5 T2 där. Och då tar jag 5 T2 på den sidan. Minus 20 på den sidan. Och då tar jag minus 20 på den sidan med. Och då får jag detta. Och här vill jag ju ha T2 helt självt. Eller bara ett T2 vill jag ju ha. Då måste jag ju dela på 5. Och då får jag T2 minus 4 är lika med 0. Och här ser du ju att jag har T gånger T och här har jag 4. Det kan ju dela upp i 2 gånger 2.
så kom du ihåg den här regeln som sa A plus B gånger A minus B. Det är samma sak som A i kvadrat minus B i kvadrat. Kolla, nu får du använda allting som du har jobbat med innan. Det är ju precis det som står här. Det här är ju 2 upphöjt till 2. Så B är ju 2 och A är ju T. T plus 2 och T minus 2 är lika med 0. Och varför var det så bra att göra så här nu? Jo, då har jag ju mina 2 nollställen här. Alltså vart den går i backen. T plus 2 är lika med 0. T är då lika med minus 2. Och T minus 2 är lika med 0. T är då lika med 2. Och vilket av de här två tror du är det vi behöver använda? Ja, nu pratade vi om tiden i sekunder. Då kan det ju inte vara ett negativt tal. Tid kan ju inte vara negativt. Utan vi måste ju använda oss av detta. Tiden är 2 sekunder. Det tar alltså 2 sekunder för den här stenen att, eller bollen att landa till marken. Bollen tar 2 sekunder på sig att nå backen. Hoppas det hjälpte dig. Jag tror att det är det här steget som du kände dig lite osäker på. Det går ju självklart att köra PQ-formen också. Men här tyckte jag att det var mycket enklare. Jag ser ju att den där fyran kan jag göra i kvadrat. Och då kan jag ju faktiskt utnyttja den här regeln. Hoppas att du förstår. Tack. Hej.